Då är vi tillbaks från helgmagasinet igen. Här snackar vi fotboll, här snackar vi hockey, här snackar vi trav, här snackar vi den kommande helgen. Och Daniel, som alltid, det är fullt blås på idrotten, eller hur? Ja, vi har väl knappt hämtat oss från den där helgen vi hade. Det var ju premiärer av diverse spelformer och det var ju fantastiska matcher framförallt i söndags. Men tiden går fort, det är dags för en ny helg och återigen flera spännande matcher att analysera. Hela Europa har ju i veckan pratat om Uniteds förnedring, får man nästan säga, i derbyt mot Liverpool. Och du förutspådde ju det där. Du sa ju just det, att Liverpool kommer att ha kanonchans mot United. Det visade sig vara rätt. Däremot hade du lite svårare att förutsäga Chelseas enorma målkalas mot Norwich också. Men en av två rekar i alla fall in, Daniel. Det är ju väldigt full fart nu i ligorna, även mitt i veckorna här. Vi ser ju att nästan alla de stora ligorna har spelat här, eller kupperna då i de här länderna. Det finns ju tre stora Europalag som har allvarliga problem i sina hemmaligor. Det är ju Barcelona, det är Juventus och det är Manchester United. Vad är det som händer med de här storlagen, Daniel? Ja, det är ju verkligen anmärkningsvärt. Barcelona är ju i sviterna av ekonomiska problem, ett tapp av Messi, ett generationsskifte, och där fick ju då även Koeman lämna häromdagen. Och när vi spelar in det här, ingen ersättare kvar, men det hörs ju från Barcelona att det är Xavi man jagar, den där elegante mittfältaren som verkligen har Barcelona i sitt DNA. Vi som älskar Barca då, jag sorterar in mig bland dem, vi vill ju inte, eller jag vill inte se Xavi nu då. Jag tänker mig, när Xavi väl tillträder i Barca, så är det en kille som ska vara våra manager i 25 år framåt. Och tyvärr tror jag det kommer bli svårt för den som tar över Barca nu. Koeman, okej, han kanske inte har gjort det bästa av jobb. Men Barcelona är ju ett ekonomiskt läge där det kommer bli väldigt, väldigt svårt att lyckas med Barcelona under kommande ett eller två åren. Så jag ser gärna att Xavi-anställningen, även om det är min drömanställning, väntar något år faktiskt. Juventus då? Ja, jag tycker att det här materialet är svagare än vad de flesta tycker eller har förstått. Jag är inte jätteförvånad. Dessutom ganska många spelare som spelade en intensiv EM-turnering har inte kommit upp i riktig nivå här i början på säsongen. Juventus är inte lika bra truppmässigt som vi har vant oss vid. Och tappet av Ronaldo var ju också kännbart. Och jag vet att du inte heller då kanske är Solskjärs allra största fan som United-tränare. Nej, man har inte rätt i allting, men gällande Solskjär har ju haft rätt från början. Det var ju en kortsiktig effekt när han tog över från Mourinho. Mourinho hade ju psykat ner sina egna spelare. De var ju helt ointresserade av att prestera för honom. Man fick en kortsiktig effekt, men jag har varit väldigt tydlig. Gunnar Solskjär är ingen tränare på den här nivån. Han borde lämna United så fort som möjligt om den klubben vill ha några framgångar. Jag är förvånad att man då fortsätter med lite konstgjord andning med Ole Gunnar ytterligare en period här. Jag vet inte vad man missar. Jag tycker att laget ser väldigt, väldigt svagt ut. Hårda ord från Daniel Olenklint om Ole Gunnar Solskjärs framtid i United. Om man då kikar på förra helgen och kommande helgen, så har vi fått ett nytillskott på lördagar. Det vet ni sedan förra veckan. Det är ju ATG som har fyrat av Big Nine, det nya stora sportspelet på lördagar. Och fiasko skriver en del. Jag vet inte. Det omsatte ju 4,8 miljoner. Jag vet inte om man då jämför med V75-omsättningen och tycker det är ett fiasko. Det blev 180 000 för alla rätt, en inte alldeles omöjlig rad. Var det ett fiasko eller var det en lovande start, Daniel? Oj, ja, sanningen ligger väl som ofta någonstans däremellan. Men jag vill med bestämdhet hävda att ATG, utan att de har kommunicerat det, hade förväntningar på en betydligt högre omsättning. Det var ju så att man drog igång det stora artilleriet, man kallade in Ola Wenström. Det är inte gratis. Man skickade folk till diverse arenor runt om i Europa. Man bombade information i sändningarna. Och jag är helt säker på att ATG internt hoppades på en betydligt högre omsättning än då med 4,8 miljoner. Men det var veckan innan lön. Vi får se om det studsar upp nu när folk har fått påfyllning på lönekontot. Mm. Hur som helst, Big Nine fortsätter naturligtvis den här lördagen. Det gör naturligtvis Stryktipset också. Det här blir ju två konkurrenter att följa framöver. Och i konkurrensen då, så den här veckan, så har ju Stryktipset en fördel, får man väl säga, Daniel, med en rejäl jackpot. Ja, men Svenska Spel sitter ju inte och väntar på att ATG ska ta över fotbollsmarknaden, utan man pumpade in extra pengar före helgen. Då fanns det 20 miljoner att spela om i 13-rättspotten.
nästan lika mycket nu. Vi har 16 miljoner i 13-rättspotten och en jackpot på Stryktipset. Så det är klart att många av de spelarna som väljer att investera sina pengar på Superspel, ja, de kommer nog att välja även Stryktipset den här helgen. Förra veckan hade vi massor med kanonmatcher på söndagen, inte så bra action lördagen. Den här veckan är det tvärtom. Varför då? Jo, nu vill ju alla de stora Champions League-lagen riva av sina matcher på lördagen så man är redo för spel där ute tisdag och onsdag. Och den riktigt stora lördagsbanken på de allra flesta spelformer, Daniel, det verkar ju bli Liverpool-Brighton. Och minsann så undrar jag om inte din rek också ansluter sig i det ledet. Ja, men så är det. All respekt för Brighton. De har svarat för en stark säsong. Var visserligen utan chans mot Man City förra helgen. Men totalt sett har ju Brighton svarat för en stark säsong. Men jag tror inte att det hjälper. Liverpool har den där perioden när man är fullständigt flygandes. Man ser riktigt bra ut och en viss Mo Salah, ja, han är väl bäst i världen för tillfället. Liverpool har också en förmåga att starta på en hög växel. Det brukar inte behövas en 15-20 minuter att komma igång, utan man trycker ofta på knappen direkt. Jag tycker då att spelet att leda i halvtid till 1.72 är ett bra spel. Jag tror att Liverpool och Mo Salah löser den där ledningen redan efter 45 minuter. Mm-hmm. Intressant. Snabba mål, eller i alla fall ett sådant, spekulerar Daniel i drygt 1.70, så ska vi vara med på halvtidsspelet. En lite mer jämbördig, intressant, väldigt intressant lördagsmatch då från England på kupongerna här. Det är naturligtvis Tottenham mot Manchester United. Det är ju inte bara Ole Gunnar Solskjaer som är ifrågasatt efter den där bedrövliga United-insatsen. Jag såg att Harry Maguire fick 0 av 10 i betyg i någon tidning. Jag vet inte om jag någonsin har sett det. Lindelöf var inte så mycket bättre. Han fick en 2a, precis som Ronaldo. Hur mår de här tilltuffsade storstjärnorna nu när de sågas på det här viset? Nej, de kan ju inte må speciellt bra. Nu har man ju dock fördelen med att ha en hel vilovecka. United var ju inte kvar i kuppen. Det var väl West Ham som gjorde att man har spelat färdigt i ligacupen. Så man har varit spellediga. Man har slickat såren. Tottenham spelade faktiskt en del ordinarie spelare igår då i cupmatchen och bland annat Harry Kane startade. Så att rent vilomässigt så kliver United in med lite försprång här. Och vi ska även säga att Tottenham ser inte speciellt bra ut heller. Har ju också där gjort ett tränarbyte, men efter 3 inledande segrar så har Tottenham också hackat. Kommer ju från förlust då mot West Ham förra helgen. Mm. Om vi vänder på bladet, kikar fram mot söndagen, så finns det naturligtvis lite bra matcher där också, även om det inte är som förra veckan. Och den allra roligaste söndagsmatchen i det här läget kommer väl kanske inte från England då, även om Aston Villa West Ham kanske kittlar en del. Jag skulle påstå att den roligaste söndagsmatchen är ett derby i spanska ligan en bit norröver, Daniel. Ja, du tänker säkert på mötet där i Basken. Sociedad Bilbao, va? Exakt. Det är ju en het uppgörelse som regel. Det där är två lag som inte är jätteförtjusta i varandra. Nej, och nollan är spräckt. Alexander Isak, vi pratade om det förra helgen. Succé i landslaget, men ännu inget mål i La Liga. Det krävdes då ett mål på frispark mot en viss Oblak. Mm. Som vi troligtvis är världens bästa målvakt. Och nu kan Isak koppla av och inte fundera mer på den målnollan. Det var ju en fin frispark, men den var ju inte stenhård. Mm. Jag tycker nej. Att en stor målvakt som Oblak, ska han inte ändå vara där? Eller? Jag vill hävda att Oblak, han tar den bollen 80-85 gånger av 100. Ingen tavla, nej. Men ändå ett skott som Oblak normalt sett täcker ut i en hörna. Mm. I veckan här så fibblade ju både Barcelona då som fick stryka Vallecano och Real Madrid som bara fick 0-0 hemma mot Osasuna. Det gör att det är oerhört jämnt i toppen på den spanska ligan. Det är 7-8 lag parallellt och de här båda är ju i högsta grad inblandade i toppstriden också. Vilka vinner nu då när Sociedad tar emot? Ja, i den matchen tror du ska med ligan, ja. Ja, den är väldigt svår, Niklas. Det är två lag som inte bjuder på mycket defensivt och ja, jag skulle nog rekommendera ett underspel här. Det brukar vara väldigt fysiska matcher och jag tror inte på någon glad fotboll. Så att, ja, jag vågar inte se vem som vinner, men ett underspel är väl det jag sneglar mot. Mm. I den italienska ligan har vi också en stor match på söndagen. Det är Roma mot Milan. Det är två gamla klassiska lag i Italien. I Italien just nu så är det just Milan då och Napoli. Det är de båda som har ryckt loss lite grann. Kan Roma sätta stopp för Milan i huvudstaden den här kvällen?
Ja, det kan man ju absolut. Roma vände och vann borta mot Cagliari här i veckan. Fick slita rejält. Milan imponerade väl inte speciellt mycket heller, men lyckades ju slå Torino med uddamålet. Positivt dock i Milan att Kessié var tillbaka, Hernandez var tillbaka och Zlatan vilades. Hoppade ju bara in de sista minuterna. Så jag tror nog att truppläget är lite bättre i Milan jämfört med Roma som hade en väldigt tuff match i veckan. Jag har ju ifrågasatt om Zlatan har något kvar av sin karriär. Det har ju ändå visat sig nu då att han faktiskt har varit inblandad i en hel del heta situationer. Fortfarande finns det Både kanske några minuter kvar. mål och självmål har han lyckats med sen vi pratade här senast, ja. Om vi sen då börjar kika lite efter helgen så är det på intet sätt så att fotbollsveckan dör bara för att vi har rivit av lördag och söndag, utan redan på måndag finns det en hel del intressanta saker och jag vet också att du har en liten rek här och då är det återigen Premier League vi kikar på. Wolverhampton tar emot Everton och Daniel, vad ska vi göra åt den spelmässigt? Ja, nu sitter folk där hemma och så här ska han tjata om Wolverhampton nu igen. Jag har ju verkligen pratat mycket om Wolverhampton den här säsongen. Laget ser riktigt bra ut faktiskt, måste jag säga. Inledde ju med tre raka förluster men var spelmässigt bättre än sina motståndare i flera matcher. Nu har man också fått sina poäng efter det. Tar emot ett skadedrabbat Everton. Doucouré, viktigaste mittfältaren, är borta. Calvert-Lewin, viktigaste anfallaren, han är också borta. Drawnobet, en liten försäkring här. Till runt 1,60 spelar jag då Wolverhampton på hemmaplan. Pengarna tillbaka vid kryss innebär ju då Drawnobet. Men måndagen är inte bara engelska ligan, det är också svensk fotboll som är värd att fokusera av ett speciellt skäl. Vi återkommer strax till det. Vi kopplar under tiden in vår gäst för veckan. Han heter Peter Kisfalodi, vår gamle vän som är sportchef i IF Brommapojkarna. Peter, är du med oss? Jag är här. Trevligt. Jag ser att du sitter på Brommapojkarnas kansli. Det är ju numera en plats som inrymmer ett superettanlag igen. Ni har hållit till i Division 1 norra den här säsongen. Du har varit sportchef, du har byggt ett lag som krossade sin serie och avgjorde i otroligt god tid. Vad har du gjort för någonting? Ja, det är inte jag som har gjort det, grabbarna som har gjort det. Jag har bara varit med och plockat dit spelarna. Nej, men det stämmer. Vi avgjorde i lördags fyra omgångar, eller fem omgångar från slutet. Så nu är vi ointagliga 13 poäng före. Så det är jätteskönt verkligen. Christer Mathiasson, vår tränare, har gjort ett jättejobb. Men vi har också haft en väldigt bra spelartrupp. Men det har fungerat bra. Vi har fått harmoni och lugn och trygghet och byggt ett lag som jag tror är redo för superettan dessutom faktiskt. Att bara förlora en match av 26 hittills då, det är ändå svårt. Hur bra lag man än har så är det svårt att bara förlora en enda match. Ja, nej men absolut, absolut. Vi har haft ett bra grundspel. Jag tycker att vi har varit trygga i vårt spel. Väldigt, väldigt bra försvarsspel. Vi pratar mycket om att försvara mittlinjen istället för försvara straffområdet. Och det har varit väldigt, väldigt bra faktiskt. Vi har även gjort det bra i kuppen tycker jag. Vi mötte Tyresö där, ett division 2-lag i och för sig, vann med 6-0. Men sen slog vi ut allsvenska Östersund med 2-1, kom i underläge med 1-0 efter en kvart. Men sen vände vi och spelade ut dem stundtals. Så jag tycker vi gör det riktigt, riktigt bra där. Vad behöver man för att klara sig i Superettan? Hur mycket behöver man förstärka sitt lag om man är så här överlägsna i divisionen under? Tyvärr är BP en sån klubb som tappar de bästa spelarna. Vi är ju lite så här, vårt DNA gäller att utbilda och utveckla spelare och sen sälja dem vidare. Men vi gör ju allt vi kan för att behålla spelarna såklart. Men i nuläget så tror jag att det är den här lilla klassiken. Vi behöver en väldigt bra mittback nu när Ali Sulic försvinner till Helsingborg. Sen så tror jag att vi kommer behöva en boxspelare, en stor och stark elak forward där inne i boxen. Vi är väldigt bra på att kombinera oss och spela in bollen där den hamnar väldigt ofta. Sen tror jag att vi behöver en bra innermittfältare också. Kanske en ytterback. Så tre, fyra spelare till. Du har lite att jobba med i vinter också, det hör jag. Men Absolut. på tal om att utbilda och utveckla spelare och på tal om att vinna serier så är det väl så att på måndag kväll så kommer svensk fotboll att få sitt 67:e allsvenska fotbollslag genom tiderna, kanske. Om Värnamo vinner borta mot AFC, då är man klara för allsvenskan, precis som ni i så fall då i god tid innan säsongen är slut. Vi har ju redan några smålag i allsvenskan. Vi har Mjällby där uppe, vi har Degerfors, men och Varberg. Men Peter, vad är det som gör att Värnamo, lilla, lilla Värnamo nu plötsligt kan ansluta sig på den nivån? Hur i hela fridens namn är det möjligt?
Jag tror ju att de har fått till det verkligen. Vissa år får man ju till det, men Värnamo har ju jobbat väldigt metodiskt under flera års tid. Jonas Tern har ju varit pappa till det här och han gör det väldigt, väldigt bra. Han har verkligen utbildat och utvecklat bra spelare till att bli ännu bättre, och de har tagit det här steget. Och jag har sett dem spela också, och jag tycker att de imponerar stort på mig. Verkligen, jättekul att se. Verkligen. Daniel, Värnamo har ju nu 4 matcher på sig då. De behöver vinna en match till för att klara Allsvenskan. De har 4 matcher på sig. Den här gången är det AFC borta. Det är väl ingen tvekan om att de klarar det här? Helt rätt. Nej, precis. Nu följer jag inte Superettan jättenoga, men som du säger, det ser ju rent matematiskt väldigt bra ut för Värnamo, absolut. Mm. Om vi kikar på Allsvenskan då, så är det ju ovanligt jämnt i toppen. Den här årstiden brukar ju Allsvenskan vara inne i slutet. I år spelar man en månad längre. Men i slutomgångarna brukar det som regel bara handla om 2 lag som slåss om guldet. I år är det 4 lag. Det är AIK, Djurgården, Malmö och Elfsborg som slåss stenhårt sida vid sida. Vilket lag av de här 4 är bäst, Peter? Vilket som är bäst, det tror jag faktiskt rent fotbollsmässigt och kvalitetsmässigt så är det ju Malmö. Men jag tror inte att Malmö kommer vinna guldet, det tror jag inte. Nej. Och då tänker du på Champions League och slitaget och exakt, vad det innebär. Exakt, och jag tror att det sätter sig mer på det mentala och åka och möta Chelsea och inte få låna bollen på 90 minuter och torska med 4-0. Jag tror det är tufft, väldigt tufft, och sen ska man hem och ladda om batterierna. Så... Och det är inte ens en hedersam förlust där, utan man blir avklädd i Champions League. Och där ser man också hur stort hoppet är till europeisk toppfotboll. Men det är starkt att Malmö har gått till Champions League. Man får ta med sig det här och ta lärdom av det istället. Försöka överföra tempo till Allsvenskan. Men jag tror att det är svårt också att motivera sig. Motivationen tror jag inte är svår i Allsvenskan i och för sig. Men däremot tror jag att det är svårt att komma upp på en bra nivå när man är mentalt av att så utbollad i match efter match efter match. I Champions League. Daniel, är det så att det till och med skulle varit bättre för Malmö att inte vara med i Champions League? Man har 0-11 på 3 matcher och man är i stort sett förnedrad där ute. Är det till och med till skada att vara med under de här förutsättningarna? Ja, så erfarenheten visar ju att det svenska lag har ju väldigt svårt med det här dubbeljobbet. Tittar vi internationellt så är ju lagen och spelarna betydligt mer vana vid att hantera och spela 2 matcher i veckan. Och det finns många exempel på svenska lag. Vi har ett till här med Malmö, men jag åker till Varberg och spelar 1-1 i en brinnande guldstrid. Det var faktiskt en jätteintressant intervju igår, jag vet inte om ni såg det, med Ahmed Hodzic, som ju berättade då för studion att vi var inte tillräckligt motiverade mot Sirius, mot Varberg. Varpå de kontrade och sa, ja men Chelsea var ju motiverade mot er. Jag tyckte det var en bra liknelse. Ja. Att det visar att ett lag som Chelsea som går in och är helt överlägsna på pappret mot Malmö, de gör ändå jobbet, de tar löpningarna. Det är sånt som de allsvenska spelarna också måste lära sig när de möter bottenkonkurrenter. Jag hör att ni är tveksamma till Malmö och deras chans i Allsvenskan. De är ändå med i racet. Men Peter då, om du ska sortera bland de andra 3 lagen här nu inför slutomgångarna, vilket tycker du då ser starkast ut av Elfsborg, AIK och Djurgården? Nej, men alltså det som jag varnar för, det är ju Elfsborg. Det är ingen som pratar om Elfsborg. Alla pratar i princip om Malmö, Djurgården och som har AIK. Elfsborg smyger hela tiden med och kommer där hela tiden. Och det är väldigt, väldigt starka hemma. Och jag tycker att det är ingen som pratar om, för dem är det jätteskönt. Den här tunga ryggsäcken med hög anspänning och favorittryck, den har ju Malmö, Djurgården och AIK på sig istället. AIK hade nog behövt få ett kryss igår. Och det hade ju såklart varit ett favoritresultat för Djurgården. Men jag tror att Elfsborg kan överraska. Kom ihåg det. Jag tror att de kan överraska. Vi hör vad du säger. Och det är ju så. Jag vet inte om vi är helt Stockholmsvridna i mycket av oss i media. Men det är klart att, precis som du säger, Elfsborg är ingen som pratar om. Och det kan ju absolut vara en fördel. Peter, vi tackar dig. Du får återgå till BP:s angelägenheter. Lycka till. Jag vill bara avsluta och säga att hjärtat klappar för AIK. Ja, just det. Du har ju faktiskt ett förflutet där, även om det är ett tag sedan. Du har ju varit sportchef också i AIK för ganska många år sedan. Ja, ja hörni, ha det gott och lycka till med tipparna. Tack, hej.
Vi lämnar Peter Kisvalodi där. Vi kikar lite snabbt bara över på tisdag och onsdag också, för då blir det ju Champions League igen, Daniel. Det är verkligen från det ena till det andra. Det finns inga vilodagar i fotbollen just nu, utan det är fullt blås. Tisdagen är ju då Malmö-dagen när man ska spela hemma mot Chelsea. Man har ju fyllt arenan hemma i Malmö tidigare Champions League-äventyr. Det har varit ett otroligt liv och tryck, och där man har skakat även stora lag. Men den här gången, det är klart att det är sista chansen nu, men är det ens möjligt att komma i närheten av Chelsea, och kan Malmö-publiken tända till på det sättet i det här skedet? Nej, det blir nu svårt med båda delarna, och det är ju lite så att Malmö, jag ska inte säga att man kommer att vaska Champions League, men det är klart att det allsvenska guldet, det är ju såklart i det här läget större än Champions League, med tanke på att man står med noll inspelade poäng. Till exempel AC Christiansen, han har ju en skada och kommer ju säkert inte att riskeras i den här matchen. Så att det är väldigt mycket som talar för att Chelsea gör jobbet. Ett Chelsea som ju dessutom behöver 3 poäng för att bli gruppetta då, i och med att man förlorade borta mot Juventus. Så allting talar för Chelsea här. Mm. Och på onsdagen i Champions League, då har vi 2 andra lag. De har inte gjort det lika svag som Malmö, men de är faktiskt på 0 poäng. Dels är det Leipzig, det är vi inte vana vid. De brukar gå bra ut i Europa. Och dels är det Milan, som går kanonbra i ligan, men har 0 poäng i Champions League. Båda de här lagen har 0 av 9. Det hade, den som kommer ihåg, Atalanta också för något år sedan, och lyckades ändå ta sig vidare, men det är ju ytterst ovanligt. Nu har de hemmamatcher här, Leipzig ska spela mot PSG, Milan ska möta Porto, men Daniel, går det att trassla sig ur det här nollpoängsläget för de här båda lagen? Ja, det går ju uppenbarligen då, i och med att Atalanta visade förra säsongen. Börjar vi med Leipzig mot PSG, så var det ju en ganska jämn spelmässig match, men det är ju så att PSGs spets med Messi och Mbappé och även Neymar då är ju enormt hög. Så man torskade på att PSG hade en bättre fronttrio, men rent spelmässigt så var man väldigt bra med i matchen. När det gäller Milan, ja, det är frågan. Man kommer ju säkert inte att uttala detta, men man är ju verkligen med i guldracet på hemmaplan. Det är ju Milan och Napoli som har dragit iväg. Undrar om man inte väljer att ställa över de spelarna som har lite känningar i Champions League och går all in då på ligan den här säsongen. Mm. Det där var fotbollsdelen av Helgmagasinet det. Och nu skickar vi över pucken till Hans Vågegård. Tjena Hans, hur är läget? Tjena, jo, allt är bra med mig och med dig också, hoppas jag. Jag tycker det är bra. Jag gillar ju alla de här ämnesområdena. Vi hänger av Daniel lite nu. Han är inte lika hockeyfokuserad. Men Hans, vi måste ju vara ärliga och säga att sviten sprack ju förra veckan. Du var ju obesegrad i ett stort antal veckor här. Men förra veckan så gick dina tips lite snett. Ja, tyvärr. Men du är inte en maskin, du är en levande människa. Och om man inte kollar, gå in på överodds.se, vilket jag tycker ni alla ska göra, så ser man att du är faktiskt månadens rekare bland alla som rekommenderar spel där. Varför då? Jo, för just nu så ligger du på 133% i ROI, det vill säga du levererar ett överskott på 33% under den senaste tiden. Och det måste du trots allt anses vara en formspelare, eller är du på väg neråt nu plötsligt? Nej, men det tycker jag inte. Jag tycker att det går väldigt bra fortfarande. Mm. Hela säsongen 2021-2022 tycker jag har varit väldigt, väldigt bra. Så att det känns lockande och lovande framtiden också, tycker jag. Bra där. Du är ju i första hand specialiserad på de svenska hockeyligorna här då, SHL och Hockeyallsvenskan. Det är ett otroligt tryck i de här ligorna just nu då. Vad det gäller Hockeyallsvenskan så spelar man 3 matcher på 4 dagar. Man spelade i onsdags, man spelar kväll fredag, man spelar imorgon lördag, innan man går på höstlov då och får en 9-10 dagar ledigt. Så det är en intensiv period för de Hockeyallsvenska lagen. Ser du något spelvärt här mitt i den här stormen som de befinner sig i? Ja, men det gör jag. Och den här gången så riktar jag mot blickarna mot dina hemmatrakter i för Troja Ljungbys del, helt enkelt. De har ju ett nytt Smålandsderby som väntar bort mot Tingsryd. Det kan jag säga, för oss som är Ljungby så är det inte ett nytt Smålandsderby, utan för oss är det riktiga derbyt. Det här är ju de två, båda från Kronobergs län. Det här är ju 2 gamla hockeybyar med stolt tradition. De är båda lite försmädda av att Växjö har slunkit förbi nu och är bäst i länet. Men det här är ju två klubbar som har stor prestige sinsemellan. Och hur ska du reda ut det mötet nu då? Ja, men jag tycker jag reder ut det med att jag tycker att Tingsryd är alldeles för stora favoriter i den matchen.
Tingsryd ligger idag runt 1,85 och jag tycker att det är ju åt helsike för högt. Eller för lågt menar jag. De har två raka förluster, gjort två mål på två matcher. Ett mot Vita Hästen senast, så det säger ju en del. Vita Hästen är ju jumbo och spelar otroligt dålig ishockey. Troja Ljungby kom ju väldigt stärkta till det här mötet. De gjorde en fenomenal match mot HV71 i derbyt även då i onsdags. Och föll med 3-6 efter sen avgörande från HV med straff och måla upp en kasse. Så jag tycker att det Troja visar upp, de har inte det bästa laget, men de har ett lag som gör kollektivet. De har bra formtrend, poäng i fyra av de fem senaste matcherna. Besegrar bland annat Björklöven, Bika Skoga och Almtuna. Så att det är riktigt starkt. Vill man vara säker så tycker jag kryss 2 är ett väldigt bra spel. Det ligger runt 1,90 idag, men för den mer våghalsiga så raka tvåan till 3,35 tycker jag är väldigt intressant och lockande också. Mm. Intressant säger Hans om 3,35 på Troja, men 1,90 så känns det kanske lite lugnare då. Om jag ska tipsa dig, du vet säkert om det, men övriga tittare vad gäller Troja, så är det ju så att man får ett oerhört bra nyförvärv här nu under uppehållet. För det är så att lagets första målvakt, Viktor Ragnevall, har varit avstängd den tiden hittills i Allsvenskan på grund av att han hade satsat pengar i våras på en match som han inte fick göra, som hade anknytning till hans eget serie. Och det är ju så att när Ragnevall är ju mycket, mycket bättre än de andra två målvakterna som Troja har använt. Så att jag varnar för att de blir ytterligare lite bättre kanske, i alla fall bakåt, efter uppehållet, men inte till den här matchen. Om vi sen då kikar mot lördagen så är det ju så att SHL-lagen är också inne i en super tät period. Det är nästan NHL-klass på det de spelar. Det är alltså 5 omgångar nu för alla lag inom loppet av 10 dagar. De spelar i torsdags, de spelar imorgon lördag och sen brakar man på med 3 raska omgångar till innan de slutligen om en vecka också får ett litet höstlov, eller vi kanske ska kalla det för landslagslov. Och här vet jag att du kikar lite längre norrut. Du hamnar i Dalarna, va? Det stämmer. Leksand hemma mot Timrå. Och då anar man ju att det är ett topplag mot ett bottenlag. Är det så att du ställer dig på leksingarnas sida? Ja, men det gör jag. Jag tycker att Leksand uppvisar ett fenomenalt spel. Jag personligen trodde inte Leksand skulle bli så här bra den här säsongen som de har varit. Men de har ju verkligen övertygat. Och de har ju visat också nu med förlängningen av huvudtränare och sportchef. Så att det är många som tror på Dalmasarna att de kommer bli en guldkandidat framåt våren även kommande säsongen. De började lite svajigt. Det var lite, jag ska inte säga krisnack, men det var de första omgångarna hackade lite för dem. Men nu tycks formkurvan peka spikrätt uppåt. Ja, men verkligen. Och speciellt på hemmaplan. Där har de vunnit 3 av 4 senaste matcher. De har tagit poäng i alla de 4 matcherna. Och tittar man dem mot Timrå så är ju Timrå en nykomling som är, de är riktigt svaga för tillfället. De radar ju upp förluster. De släpper in nästan mest mål i hela ligan och de gör nästan minst också. Så att det är ett stort svagt Timrå mot ett hemmastarkt Leksand. Och tittar man även när lagen möttes i början av oktober så vann ju Leksand med 8-3 på bortaplan mot Timrå. Så att Leksand minus 1,5 mål, det känns som ett klippt och skuret bra spelvärde till ungefär runt 1,80. Jag tycker att det är spelvärt ända ner till 1,65 ska jag säga att det är ett bra spel. Det där med minus 1,5, jag brukar gilla det. Jag är inte lika specialiserad som du, men jag gillar det i hockeyn på favoritlagen. För om inte annat blir det ju alltid en uttagen målvakt till slut. Och då har man ju, har de inte avgjort stort innan det, så får man på något sätt en bonuschans till på det där minus 1,5. Ja, men det stämmer. Det brukar alltid vara en liten säkerhet. Mm. Om man tittar då SHL i stort, är jag fel ut om jag säger att det är 10 lag av 14 till slutspel. Det känns som det redan nu håller på att mejslas ut 4 lag där nere som nog får svårt. Och då är det Brynäs, det är Linköping, och det är Timrå och det är Djurgården. Delar du den analysen eller är det lite för tidigt att börja prata om 10 plus 4? Nej, men det ska jag säga, jag håller med fullständigt. Det är en ganska genomslående topp eller botten 4 just nu. Och jag tror Timrå kommer inte undvika ett kval hur de än skulle värva, och Djurgården får vi se hur de kan resa sig efter sparkandet av Smith. Men det är det 4 givna bottenlag där. Mm. Hans, det ska bli jätteintressant att följa om Troja och Leksand kommer att ta dig tillbaka upp på banan, som att du rensar rent med dina spel här. Det kan bli så. Det får vi veta, vi som håller koll på hockeyn får veta det ikväll och imorgon. Om inte annat får ni veta det här programmet nästa fredag.
Nu tror jag att vi hänger av dig och tar tillbaka några roligt. Nu ska vi snacka trav och det är inte riktigt din bag, va? Nej, tyvärr inte. Det är mer hockey som min specialitet. Då får du lyssna så ska vi kvittera med ett bra B75-resonemang ändå. Så lägg på, vi släcker ner dig, men lyssna vidare, Hans. Det ska jag göra. Tack så mycket. Ha det gott. Okay. Vi går vidare i programmet och näst på tur står trav. Imorgon lördag så stannar V75-följet till på din hemmabana, Daniel. Då är det Jägersro som gäller. Ibland pratar man om Jägersro-lunken. Jag tror kanske att man mest menar vardagar och tunna fält. Men vad som ofta avses är att en häst rinner till spets och sen händer så mycket mer de andra drar upp sig där bakom. Kan V75 inledas på det viset när Kristoffer Eriksson kommer ut med 3 Rackham? Kan det bli en Jägersro-lunk till att börja med? Ja, vi får väl se. Adesso är ju också väldigt startsnabb där från innerspåret. Vi får väl läsa på lite grann här de senaste dagarna, eller de dagarna innan, hur taktiken är. Skulle Rackham komma tidigt till ledningen, då förlorar han knappast det här loppet. Gällande Jägersro-lunken så är det ett begrepp som myntades för ganska många år sedan, som du säger. Jag skulle vilja hävda att det är lika mycket Solvalla-lunk numera. Tyvärr har ju de här hyrkuskarna som känner varandra och vet när de ska släppa till varandra tagit lite död på tävlingsmomentet även uppe i Stockholm. Lite regionalt inlägg här. Men om vi tittar på omgången i stort då, så har vi en favorit som sticker ut lite mer än de andra. Det är i långloppet över 3 varv, dubbla tillägg, så hittar vi Digital Dominance. Det är ju Westholm-hästen här som Kihlström kör. Den blir väldigt, väldigt tung favorit. Och då är ju frågan som alltid på V75, ska man gå med den här och inte slösa bort någon sträck i onödan? Eller ska man mucka med den här och grunda för stora pengar? Alltså som spelet ligger just nu med drygt 60% av insatserna, så säger jag att då måste man nog gå emot. Visst, hästen är riktigt bra, hade ju till och med kunnat vinna hoppar han årets lopp med tidigare lucka. Man har siktat hit, Örjan kör, ni hör själva, det är mycket som talar för den här favoriten. Men jag tycker ändå att spelprocenten över 60% är för hög, vilket gör att jag kommer att gardera om spelet ser likadant ut på lördag klockan 3. Müllers Memorial, för oss som har varit med ett tag inom travet, så är det ett gammalt storlopp. Jag vet inte om statusen är lika hög som den var före. Det är i vart fall guldloppet inom V75. Och här tycker jag vi har en väldigt intressant start. En häst som inte är kanske riktigt lika känd brett i Sverige ännu så länge. Det är ju då Extreme. Och där kan vi snacka om genombrott senast, när han alltså slog både Aetos Kronos och Don Fanucci Set på samma gång. Det tror jag kanske inte att folk riktigt hade räknat med. Men efter det så är ju Extreme en tungviktare inom svensk trav. Är det också så att hästen därmed ska ses som favorit i ett lopp som Müllers? Ja, jag tycker nog att man ska ranka hästen först. I synnerhet med tanke på hur lottningen utföll. Från spår 2, då talar mycket för att man tidigt sitter i ledningen. Sen kan man ju då välja taktik. Antingen kör man i ledningen eller väljer man att släppa till en bra rygg. Det gjorde man ju senast, men tänkte jag på att det gick ju 0-6 och 6 första 500. Ändå hade Extreme krafter kvar att gå förbi Aetos Kronos till slut. Dessutom är tussarna kvar. Den här hästen är riktigt bra faktiskt. Och i ett tufft fält måste jag säga. Många bra hästar så här på höstkanten. Så ska han nu gälla som knapp favorit. Vilken är din bästa spik i omgången, Daniel? Så här dagen före, du kanske inte bestämmer dig på fredagar, men om du skulle lämna in nu, vem skulle du... Nej, men det har nu stark tilltro till Rackham i inledningen. Han har gjort flera bra lopp på slut. Var ju ute i samma lopp och var ju 4 då bakom just Extreme, Aetos Kronos och Don Fanucci Set senast. Jag tycker det ser ut som en bra uppgift från spår 3. Och vi kan ju även nämna, Niklas, att det är stor jackpot. Runt 22 miljoner flyttas över. Det var ju så att pengarna frös inne både lördagen och söndagen när det var V75. Så att det är mycket extra miljoner att spela om på lördag. En rejäl lördagsjack och lite påfyllning från söndagen, så blir det bra med pengar. Daniel, helgen, jag kan tipsa dig om 2 saker du inte får glömma när du sitter med all din fotboll. Det är sommartidsomställning, det kommer du ihåg, va? Ja, men hustrun kolpar så löser vi. Söndag är det också Halloween. Vad ska du skjuta till? Jag besparar mig nu det. Men jag har varit på diverse obskyra ställen och köpt några sådana här dressar till barnen. Jag vet att detta är en stor grej för mina barn. Det ska jagas godis. Husel och godis ska det göras. Det är väl på lördagen, tror jag. Vi jagar också godis i lite andra valutor på Helgmagasinet. Vi får se hur det går med att räka den här veckan.
Vi återkommer i vilket fall som helst, det lovar vi, nästa fredag. Tack och hej!